Vi ska få polisen och hämta dem och så kör de för att göra sig. Vi har ett budskap att förmedla. Och budskap att förmedla du? Folket vill ha fri! Vi har slutat att diskutera evangeliet, det ska ut. Vi har slutat att diskutera. Du ska höra på den här galskapen din! Tack Jesus, om vi får gå här. Vi har inte gått på honom. Satan han har tagit på den här. Vad är det Ha? Det är bara fortsatt, du vet. Nej. Jesus, vad får du flytta? Får du flytta? Nej. Bara inte. Ja, du får flytta här nu. Du följer mig inte. Ja, okej. Okay. Tack Jesus! Halleluja! Tack Jesus! Amen! Det är så gott att Jesus har Amen! Tack och lov, Jesus! Ja, ja, ja! Halleluja! Amen! Så bra, Tavre! Så bra! Flink ut! Håll dig för ett skull! Halleluja! Jesus älskar dere! Jesus kom inte till denna världen för att döma någon, men för att frälsa världen. Denna jorda eies av Gud. Halleluja! Jag är hans egendom, och han har bara kärlighet!